Nu ska länsstyrelsen och kommunerna i Skåne satsa på att förbättra hälsoskyddet för förskolebarn. Orsaken är att många barn mellan 1 och 5 år vistas i bullrig miljö. I vissa fall så bullrig att barnen riskerar att få hörselskador. Under nästa år ska ljudmiljön undersökas. Ursäkta, på förskolor i Lund, Landskrona och Helsingborg. Förlåt. Vi går vidare med ett inslag. Förlåt, ursäkta. Så. De har bara att säga. Vi kör igång det här inslaget. Jag klarar inte det här just nu. Förlåt.